Chakwal. Yeah. Look, John. This one right here. All right. It's for all the ladies. All right. Hallå allihopa, här står jag under scenen i Kungsträdgården just nu och väntar in Voice 11. Fast för att vara riktigt ärlig så är det ju så att publiken väntar in mig. Och jag har gjort mig i ordning och sådär för att kunna dansa lite extra bra. Som ni ser, de filmar ner här på skorna. Dansskorna är på och jag vill hälsa till er på The Voice Street Dance School. Jag hoppas att ni lär er dansa minst lika bra som mig. Puss, puss. Hej då.